Välkomna till Jespers julkalender. När jag möter personer som inte kan så mycket schack så är den vanligaste frågan jag får: Hur tränar man egentligen schack? Ni vet förstås att schack kan man träna på precis som i andra idrotter på en mängd olika sätt. Som att lösa kombinationer, spela träningspartier. Men det jag brukar nämna det är att man ska lära av mästarna. Ända sedan 1800-talet så har alla partier på lite högre nivå skrivits ner i schackprotokoll och samlats. Och Det gör att man kan gå igenom gamla mästares partier och då ska man göra det helst med deras egna kommentarer. Och Så kan man lära sig av dem så att man sen kan använda sig av deras idéer när man själv spelar. Man brukar ju också säga att varje världsmästare schacket har sett har adderat något nytt till schacket. Så om ni börjar med Steinitz, går igenom hans partier med hans kommentarer och följer världsmästare för världsmästare fram till idag så kommer ni att följa schackspelets utveckling och ni kommer själva att ha en utveckling fram till dagens moderna schack. Det kanske mest fascinerande exemplet på detta med att lära av mästarna det är det här. 1945 så ska det ha spelats ett parti mellan Jörgensen och Sörensen i Stockholm. Ställningen var den här. Det är vits drag. Och Ni ser ju att vit ligger liksom riktigt pyrt till här. Kungen på G8 är illa ute. Det hotar Matt på H8, D8 och på G7 förstås. Plötsligt så får vit en snilleblixt. Vit spelade. Ni ser säkert. Springare H5 Schack Springaren måste slås och nu när man är inne på den här vägen så finns det ingenting att backa för vit. Slag på G6, kung tar G6 och nu kröner man den kombinationen med det vackra torn E6. Schack matt. Kungen, den svarta kungen på G6 infångar av sina egna pjäser på H5 och på F5. Visst var väl detta en vacker liten kombination? Men det som gör den här ställningen till någonting extra, verkligen extra, det är att precis den här ställningen vi precis tittat på förekommer i ett manus, ett arabiskt schackmanus, Boken om Chatranj från 842 skriven av, jag får tjuvkika här, Al-Adli Aroumi. 1 100 år senare kommer alltså samma ställning till liv i Stockholm 1945. Visst är det fantastiskt? Och faktum är att det kanske är lite väl fantastiskt. Därför när man börjar fördjupa sig i den här ställningen och den här lilla historien, den här lilla skrönan som det verkar vara så inser man att det är någonting som inte riktigt stämmer här. Vi har alltså Jörgensen och Sörensen i Stockholm. Det ska alltså vara två danskar på besök troligen då, som ska vara i Stockholm just då. Men ännu konstigare är just det att det går liksom inte att hitta någonstans deras förnamn. De är liksom avidentifierade med det här att man bara har efternamnen och när man kollar hos schackhistorikerna så verkar de också tro att det här är något på som man har skapat för att få till en riktigt fin skröna och det är det ju verkligen, en riktigt fin skröna. Det som däremot inte är en skröna, det är att det är riktigt bra att lära av mästarna och det tycker jag att ni också ska göra. Hejdå!